Inkan, ta din vänster fot på den. Tryck fram Erik. Han gav en frispark före målet. Varför blåsa han av? Det var frispark före. Jaha. Hey! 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 H
Vi kan en ny boll! Kom igen! Hej! Ready! Yes! Vi går! Vänta!
Jobba mer bara, jobba mer! Johan! Johan! Ja, ja. Jobba mer! Men hallå! Hej! Kom igen, Zacke! Kom igen, Zacke! Där kommer han igen, så tidigt. Han ska precis den här dörren, där borta. Bak, mellan mitt. Vi har tagit! Kom igen, en till! Ensam! Lyft över axeln! Yes, axeln! Ta jobbet om du orkar! Här kommer löpningen! Nicka bort den, nicka bort den! Hey!
Maxi. Jättebra. Bra. Har ni pratat med varandra?
Ja! Ja! Yes! Du får slicka! Utan på lucka! Ja, Maxi! Häck in den bara! Ja! Kommer vi rätt! Vänd dig om! Inga ryggar! Hitta! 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 Tacka bestämt! Axel! Axel! Yes, Axel! Fortsätt! Ja, vi fortsätter tillsammans! Fortsätt, Anders! Come on.
Stå sen då. Yeah.
Lucas! Lucas, kom igjen du! Kom igjen! Come on.
Absolut, Max! Massor! Nej, kolla, kolla diagonalen, killar! Kom igen, kom igen!
Kom igen, noga! Noga! Skulle få in den! Och glass! Där är målvakt! Tryck in! Tryck in! Nicka nu själv! Och glass, se till! Koncentrera dig! Lugn och fin! Backa, backa! Hästa och glass! In med igen! Lugna med bollen nu! Rätt! Rätt! Håller upp! Rikta! Håll upp! Kom då! Ta vi bollen! Tryck upp laget! Tryck upp laget! Kom igen! Vänd upp! Kom upp! Stockie! Erik är vänster! Bra! Tryck upp laget! Bort här! Och så faller Erik och kör! Vi vandrar bollen! Där! Vad fan föder ni spelar en liten?